Fel. Vad sägs om ett stiligt nyrenoverat fembäddshus fyra och ett halvt badrum med högt i tak mörka trägolv, designkök och marmorbadrum? Och till det en fantastisk privat trädgård med en gräsmatta av en gräsart som knappt går att uttala uppvärmd pool med inglasad matplats och garage. Ja, I en exklusiv annons med bilder från husets alla 405 kvadratmeter begär Chris O'Neill 44,5 miljoner kronor. Går affären igenom gör prinsessans make en vinst på hela 26,9 miljoner. Och Att sälja drömhuset i Florida, som var ett paradis för prinsessa Madeleine under den första tiden som mamma verkar vara ännu ett steg till att koncentrera sin framtid på England där Chris O'Neill och prinsessa Madeleine nu bor permanent sen en tid tillbaka. Chris var den som först valde att skriva ut sig från Sverige i våras och efter sommaren på Öland och solidens slott följde prinsessa Madeleine och barnen prins Nikolas och prinsessan Leonore efter till familjens nya bostad i centrala London.